Välkomna hit, roligt att ni tittar in. Kreativiteten har verkligen flödat på sistone och har blivit många timmar i garaget. Så jag öppnar en ny spellista nu som jag länkar i högra hörn här och i kommentarerna. Så det är allt möjligt, allt från nytt förbättrat vinterkök till innovativt vedkök. Framöver kommer den fyllas på med en ny film nu varannan söndag klockan 6. Så kika gärna in. Så här det brukar se ut hos de flesta som håller på med friluftsliv. En låda med halvfulla tuber då. Man köper en sån här för en veckas tur. Det är lite kvar i den. Och så kanske ute 4-5 dagar, då är det lite mer kvar i den. Men nästa gång du ska ut en vecka så vill du det blir att köpa en ny. För du vågar inte ta med en halvfull. Du vet inte hur mycket gas det är i dem helt enkelt. Men det finns en väldigt bra lösning på det här och det är att fylla på dem här igen. Du tar en halvfull och fyller på en halvfull så får du en hel full. Och den här videon ska handla om det. Den ska också handla om termacell då. Så det blir 5 tips. Hur man spar gas, hur man fyller på egna tuber och hur man får de här att gå billigare. Så häng med, det kommer att gå undan. 5 snabba tips. Helt olika varandra. Och du har garanterat inte. Vi börjar med att gå igenom vad det här är. Och hur man fyller på sina egna gastuber. Och det är den här lilla prylen då. Kostar lite mer än 200 spänn på Amazon. Nu har ju en ingång här i botten. En utgång. Så den tuben du vill ta gasen ifrån sätter du på utgången. Tuben som ska fyllas på ingången då. In i tuben. Och en kran bara. Den har även en liten ventil här på sidan. Man kan trycka in för att tumma en tub om du ska slänga den eller. Så vi kör igång. Innan jag fyller. Här har jag en Primus då. Powergas 100 grammare. Så kollar jag hur mycket den väger när den är full. 198 gram då. Och så väger jag den tuben som jag ska fylla. 111 gram. Så det är alltså 87 gram som fattas då. Så den är ju nästan tom och där är ju. Där då, låter jag den ligga där en halvtimme eller något. Så den blir kall och trycket sänks i den. Vill man skynda på det lite och ännu smidigare. Så kan man då värma den här tuben. Det är en 450 gram då. Bra mycket billigare per gram. Kommer slänga upp lite siffror. Hur mycket det skiljer ungefär då. Men den tuben kan ju ställa i varmvatten. Då kommer trycket öka i den här. Och den som är i frysen kommer trycket sjunka i. Det blir ännu lättare att fylla över. Men jag brukar aldrig ställa den här i varmvatten. Det brukar räcka bra att bara frysa in den andra. Men bara just för att visa. En sak till om gas som är värt att veta. Det är Primus vintergas som går ner ja, bra långt ner under nollan. Så fungerar den här då. Och det är exakt samma gasblandning som i Primus Powergas. Så det räcker egentligen att ha Primus Powergas hemma. Då kan du fylla på en sån här med vintergas då. Enda skillnaden är tuben. I den här så sitter det någon meshnät som hjälper att få vätskan till gasform. När det är riktigt, riktigt kallt då. Så det är bra att veta. Så då tar vi den här ventilen. Köp på Amazon. 200 kanske, lite mer. Den är märkt med ut och in. Och den här tuben som jag nu har värmt då, som är 450 gram, den väger 570. Full väger den 670 kanske. Och jag har ju använt den för att fylla på den här tuben förut då. Ett par gånger liksom. Då skruvar jag dit den på ut. Det är ju väldigt bra märkt på den här. Och den här sätter jag på in då. Och den här är ju kall nu då. Och den här vägde ju 198 gram på min våg då. När den var full. Så då försöker jag komma ungefär dit. Jag kan ju lägga mig lite under för att vara på säkra sidan. För att inte trycksätta den här för mycket. Så nu strömmar det över då helt enkelt.
Så får man vara noga och väga då och då så man inte överfyller. ...156 gram. Ja, ska ju lite till då. Vill man vara på riktigt säkra sidan så... ...kan man ju ha i lite mindre. Än 198. Du kan ju lägga det på 180-185. Men jag brukar fylla den full som det var innan. Och det är ju också att de slits ju. Alltså här har du börjat ärga till exempel lite så. Så för att vara på säkra sidan. Då ska vi se. 196 gram. Så nu är den här redo igen. Och jag spar ju väldigt mycket pengar på det här. Och köpa stora istället för små. Plus att jag kan köpa en bara powergasen och fylla vintertuberna också. Då. Så det är väldigt bra. En del överfyller de här till och med. Kanske i 210 gram då. Men det vågar inte jag göra då, för de är ju spesade för att vara fyllda med det de är från början då. Och de blir ju dessutom äldre och de blir ju inte starkare och starkare. Och om man undrar varför det är en rund inbuktning här, så är det alla tuber. Så är det en säkerhetsgrej då. Blir det för upptryck i den här, till exempel vid väldigt mycket värme då. Då vänder den upp och så buktar utåt då. Så det är ju bara en säkerhetsgrej. För att inte den här ska smälla helt enkelt. Nej, suveränt. Och den här ska vi använda till nästa projekt också nu då. Där vi ska bygga om termacell. Den handhållna. Så att den går att mata med vanlig gasstud då. Då kan vi använda den hemma på ett helt annat sätt. Och det här då, vintergasen. Eftersom det är endast tuben som skiljer åt Primus Propogas och vintergasen då. Så ska vi öppna upp den här och kolla. För den här tuben är ju dyrare så det lönas ju mycket att fylla på en sån här. Så där då. Det är så här det ser ut. Lösningen är alltså ett papper som är högabsorberande. Så att det blir större yta då att få ut, får det att övergå till gasform då. Annars är den tom. Backventil. Eller tryckventil. Säkerhetsbotten. Så det som händer när den här blir, om det skulle bli för högt tryck i den här, så kommer den kulan vända sig utåt så då. Blir det mer utrymme här inne, trycket sänks, så sprängs den inte då. Väldigt finurligt. Sen var du väl ingen med det då. 2 veckor då kommer en till video. Prenumerera gärna och gilla gärna. Det betyder jättemycket för mig och min kanal då.